jag var inte så mycket för skolan när jag var mindre. Jag gillade inte skolan överhuvudtaget. Det gjorde att lektionerna blev så mycket svårare för läraren att undervisa, för att jag var den som hördes och syndes mest och var alltid den som blev utslängd från klassrummen. Då blev det att man fick hänga med så kallade kompisar som egentligen inte var ens vänner eller riktigt brydde sig om en. Första gången jag träffade honom satt han bakåtlutad på en stol med en bandana och förnöjade allt man sa i princip. Ointresserad av allt. Rätt arrogant som person. Så brist på respekt för vuxenvärlden. Alltså det var så mycket runt omkring så jag hann själv inte ens tänka på hur jag mådde. Det blev en ond cirkel bara. Du hade egentligen inga känslor utan det bara... du tänkte inte överhuvudtaget. Jag hade en kompis som gick med mig på högstadiet och det var verkligen ingen som tog tag i en. Och för drygt några veckor sedan så gick han ju bort av överdos då. Och det är lite tragiskt att se att vi var ändå kompisar. Det skulle lika gärna varit jag, men jag valde andra banor att gå. Handbollen kom in om en slump egentligen. Han ville in på handbollsgymnasiet då. Det var ju hans stora. Och det var väl den viljan hos honom där betydde jävligt mycket för, alltså i mitt arbete också. Ja. Hade inte jag haft handbollen så hade jag nog hamnat i de kriminella banorna. Jag hade nog inte varit den person jag är nu. Jag tror att idrotten är jätteviktig för alla killar och tjejer, oavsett vad de håller på med för sport. Så tror jag att det svenska föreningslivet fyller en jättefunktion och hjälper alla, oavsett om det stökar eller inte. Men just för de här som ligger på gränsen är det många är det räddningar för. Hej! Det är bra, tack för själv. Jag mår jättebra faktiskt. Jag pluggar, jag jobbar och min familj mår jättebra, så att det är svårt att inte må bra då.